Hej! Jag ska berätta om vilka verktyg vi använder när vi räfsar gräset efter att ha slagit en med lie. Och vi i Slåttergubben slår ju varje år typ 40 hektar äkta slåtterängar på uppdrag av länsstyrelse, kommun, privatpersoner och så. Så vi slår och vi räfsar, så vi vet ju verkligen vad det handlar om att räfsa gräs. Vi har provat några räfsor om man säger så. Den mer klassiska hörräfsan som ser ut så här med raka piggar, den tycker jag kan vara bra om man, skitsamma om det är trä eller plast eller så liksom. Om det är riktigt platt yta, om det är glest och torrt gräs och så, för då är det ju så att den är väldigt bred så man får med sig mycket i varje räfstag. Då är den smidig, men så är ju oftast inte fallet, utan oftast räfsar man ganska tjockt och tungt gräs. Ibland tar det tag innan den högaffeln kommer och tar upp strängen man räfsar så det blir tjockt. Ofta räfsar vi ibland tuvor, det kan vara stubbar, det kan vara över stenar, det kan vara över vildsvinsspök och så vidare och så vidare. Det kan vara torrt gräs, det kan vara blött gräs som är litet eller vad som helst. Så variationen är stor och i längden så vinner då en helt annan räfsa. Och hör och häpna, jag ska rekommendera en pryl från Fiskars. Och det är den här, det är den de kallar lövräfsa. Den här har fjädrande piggar, vilket gör att när man kommer och räfsar så fjädrar de hela tiden. Den fastnar aldrig i någonting. De här går typ aldrig sönder. Och så på slutet i räfsdraget så har man väl, eftersom det är spänst i de här så kan man liksom kasta iväg gräset väldigt långt också. Vilket är en fördel när man ska liksom, man har sin frontlinje som man räfsar och ska ha fram. Och de tål också att räfsa väldigt så här tjocka gräshögar på ett smidigt sätt. Även om ju tjockare det blir desto mer angeläget är det att komma med högaffeln sen. Men de här måste trimmas. Den här staget som håller fast räfsan sitter ganska löst. Vilket innebär att det ofta faktiskt åker framåt. Och när det här åker framåt så kommer piggarna att smalna in ännu mer. Vilket gör att den är ju redan från början ganska smal. Och inte nog med det, utan ibland så glider den också åt sidan och sitter lös. Och då blir liksom hela räfsan skev så här åt ena hållet. Och det där är superirriterande. Så det man får göra är att dunka ner den här så långt ner man kan. För då särar sig räfsorna, eller räfspinnarna. Det gör du enklast genom att skruva fast någonting i ett skruvstäd. Och så står man och dunkar in den så här. Dunk, först på mitten och så kan man köra lite på sidorna. Så den kommer in riktigt långt. Och då särar sig piggarna. Steg 2 nu. För att fixera den här mittstaget. För om man inte gör det så kommer den glida upp igen. Så vänder man på den och slår med hammare mot städet på de här öglorna som sitter liksom runt pinnarna. Slå riktigt mycket på de yttre här så den verkligen fixerar det här pinnen i mitten. Men dunka även ner varje sån här ganska robusta, hårda hammarslag. Nu kan det hända lite jobbiga saker. Det här mittstaget här, det kan framförallt bukta sig lite så här. Då vänder man på den igen och slår med spetsiga sidan av hammaren lite grann på ovansidan, så brukar det räta upp sig. Ibland så blir de här inte, vad ska man säga, ytterpinnarna, de kommer att bukta ner sig lite också när man har varit på med hammaren, så man får liksom bända upp dem lite grann så här igen. Slutligen så är vinkeln på de här yttre tänderna lite brant kan jag tycka. Så att jag brukar ta och böja ut dem lite grann också så här. När jag trimmar räfsan. Bara en liten distinkt, eller så här, man känner att man böjer lite här. Så ska vi titta på skillnaden nu mellan en otrimmad räfsa och en trimmad räfsa. Så den här tar alltså mycket bredare. Och vi lägger de här och jämföra. Ser ni att den här går upp. Ja, den är i alla fall 10, 11, 12 cm utanför. Vilket innebär att den tar så pass mycket bredare. Och den kommer vara fixerad här.
Så det här är vad vi ser ju här att de är lite olika efter trimningen. Man får peta upp lite. Här syns också den blanka metallen där den här mittstaget satt förut. Men här har ni alltså den optimala räfsan enligt slottegubben. Förutom räfsa då så använder vi högaffel. Bra grej. Också den från Fiskars faktiskt. Bästa jag har hittat som går att köpa ny. Man skulle kunna önska att hela konstruktionen är lite lättare. Så hittar man en gammal högaffel eller bara den här delen av gaffeln på någon loppis eller någon lada, så är de ofta smidda mycket smäckrare och snyggare faktiskt. Lättare. Sätter man då på ett skaft, så ett eget litet lätt träskaft, så har du ju ett ekipage som är något lättare än Fiskars nya. Det här är någon i metall, den är också så här outslitbar som de gjorde för. Också något lättare än Fiskars nya tror jag faktiskt. Så använder vi också pressändning och dra gräset på. Och det är en sån här blå pressändning från Polynova-nissen tror jag han heter. 3x5 meter. Det är allra smidigast att släpa gräs på. Och det öser man upp gräset, tar varsitt hörn på kortsidan över axeln och drar iväg det dit man ska. Så rullar man liksom av gräset så man byter kortsideshörn när man kommer fram och rullar av gräset. Japp, det var det rent praktiska om verktygen. Hur man använder allting tar vi en annan film.